Alltså nu har jag verkligen väntat i en timme på att de ska gå på lunch. Mina kära, kära byggarbetare som har jobbat där ute i 2 år. Har de gjort det? Nej! Alltså så här, jag kan inte vänta mer. Så ni får bara gilla läget, tyvärr. Ja, den här är ganska svår att undgå. Det här feta blåmärket. Jag vill bara säga att det är min häst som har förorsakat det. Inget annat som har hänt. Här är också en... Ja, nu syns inte det, men det är sullet då. Så. Han hade lite väl roligt och jag hamnade i klämmen så att säga. Men idag så ska jag göra en liten try on haul. För att nu till hösten, det har jag hintat om... För att nu till hösten så är jag liksom sugen på att... ha en lite mer så här mörkare vibe. Eftersom att det går mot lite mörkare tider. Och jag vill anamma det lite grann. Och jag älskar ju tidigt 2000-tal. Det vet vi alla by now. Och det finns ju någonting som heter typ grungy Y2K. Och det är väl lite där som jag är lite inne på nu. Till hösten. Så att jag har ju då handlat lite inför hösten på en av mina favorithemsidor, Mjoll. Jag tror man uttalar det så, har jag ingen aning. De har verkligen allt möjligt. De har lite grungy, punkaktigt. De har ju alltså massa färg. 90s vibe. De har fairy core. Alltså de har verkligen allt, you name it. Så att jag la en liten beställning och jag tänkte helt enkelt ta och visa er lite av det idag. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Jag tänker att vi kan börja med en skitsnygg stickad tröja som ser ut så här. Jag tog en oversized storlek. Snygg, alltså I think this is a vibe. Jag tänker typ till exempelvis den här outfiten med ett par beige byxor. Nu är de här lite mer ljusgrå. Men tänk den här till. Jag tänker att vi ska slänga på oss den. Jag har inte riktigt haft en sån här tröja. Jag minns när det var trendigt att ha det. Så att jag tänkte ju då. Det här liksom. Alltså. Har vi något på spåren? Jag tror faktiskt det. Nu har jag inte någon spegel. Men jag gillar att ärmarna är såna här långa. Det tycker jag är snyggt. Och jag tänker nästan alltså att ett par bruna byxor till det här hade varit snyggt. Detta funkar absolut också. Men... jag tänker, ja, vad coolt det känns. Jag känner mig tuff. När jag kollar i spegeln, I love it, I love it. Okej, här har vi den. Åh, vad professionellt att glömma sätta på räck när man ska filma. Jag vill säga i alla fall tröjan jag har på mig här. Och sa att den ser ändå ganska basic ut. Alltså att det inte är så här något jättespeciellt så. Och sen slänger jag på mig den. Alltså det var faktiskt inte bara basic som jag sa. Utan, alltså, jag gillar den här viben. Knäpp upp en knapp eller två. Jag gillar texten. Det blir lite sån här chill vibe. Men alltså ärmarna tyckte jag verkligen om. Att de var längre. Alltså tappade jag precis andningen. Alltså vad var det som hände med min andning precis? Alltså det var liksom så här. Men alltså, jag tyckte om den här. Längden på ärmarna tyckte jag att det gav liksom en mer lyxigare. Den här tyckte jag var skitsnygg. Man kan ju både ha den till ett par ljusa byxor. De här är förresten second hand. Men också till typ någonting som har lite mer grått i sig. Så som texten här. Och på tal om det så har jag faktiskt ett par andra byxor som jag köpte på Mjoll. Ett par cargo pants. Och jag tror verkligen att de kan passa till här. Alltså det kan nog bli riktigt snyggt. Dessa. Det är kanske lite svårt att se nu. När jag bara håller upp dem. Jag tänker att jag kan sätta på mig dem. Ja. Jo, men de här satt väl ändå bra. Det tyckte jag var snyggt. Lite så. Nice! Alltså... är det här min nya höstgarderob? Alltså hur kul? Och då har vi det här linnet. Jag tyckte det var lite coolt med lite så här textaktigt. Men annars är det ganska simpelt. Men ändå att det har lite detaljer med ja, sånt här liksom. Jo, coolt! Hjälp, jag har gått från söt till cool nu. Ja. Ja men det här gillar vi. Bara ett linne liksom. Nice. Och till det här. Jag tänker typ så här en oversized
sippa på hoodie. Alltså det är en riktig vibe till den här looken. Och jag har faktiskt en här som jag är så taggad på. Den här. Kolla vad snygg. Den är mörkgrå. Det är stjärnor på den. Och jag tog den i den största storleken för att få en riktig sån oversized look. Jo, okej, nu blir det mörkt igen. Hej då solen. Ha det gött. Ses i supen. Här vart jag look. Kolla. Ändå så här chill, men ändå coolt. Yay. Ja. Eller ja, försöker. I alla fall, ser lite cool ut så. Nästa är den här tröjan. Och den här är då off shoulder. Den är brun och sen så har den här ängla vingarna på. Det känns coolt. Alltså det här, det är mitt nya ord. Nu ska jag vara cool. Den här, den var något tight. Alltså jag har ändå tagit M i alla såna här typer av toppar och så. Men här har vi den. Ja, alltså inte helt såld. Jag tycker att kvaliteten hade kunnat vara lite bättre. För det känns typ som att den är lite konstig i materialet. För den är inte helt så här brun, jag vet inte. Det är materialet tror jag som gör att det reflekteras konstigt. Nej, men alltså ändå ganska okej. Usch, stackars tröja. Nej, men den var ändå ganska snygg, tror jag. Till rätt look så tror jag, jo men jag gillar den. Okej, nu när jag satte håret lite så här, I dig. Next up har vi den här. En stickad med en dragkedja. Brun. Ja men typ till de här byxorna. Det var nästan typ exakt samma färg på det ljusa. Okej, alltså den här tyckte jag så mycket om. Alltså kolla på den här. Jag tycker att den är perfekt. Den är inte för tight, jag får lite panik av det. Utan att den är lite så flowy. Nej men alltså den här var skitsnygg alltså. Wow, och så kan man så här, ha den lite uppknäppt så. Eller så kan man ju ha den mer stängd om man känner för det. Men jag tänker ju lite mer uppknäppt på en sån här. Och tänk typ såhär med något såhär fett halsband eller någonting. Nu har jag bara, alltså en liten sån här för att det är bara lite versatile jewelry för att prova kläder liksom. Men alltså mycket smycken och sånt. Bälten till de här, den här viben. Det har ni sett typ i min senaste second hand haul. Med bälterna. Nej men alltså det här var en väldigt nice. Next up så har vi en brun t-shirt. Det är nice att ha lite sådana här enklare plagg. Och det är den här. Bara snygg liksom. En simpel tee med litet nice tryck. Jag gillar det. Och liksom den här viben, den tycker jag ändå att det går att hitta mycket nice second hand. Som när jag sätter mina second hand hauls. Så det är kul. Vi slänger på sån här, jag hoppas att den inte är för tight. Då blir jag ledsen. Yes, den är inte för tight. Alltså jag älskar den. Jag älskar den att den är inte så här för tight här liksom. Och så. Och inte i ärmarna heller för tight. Nej men alltså den här tyckte jag var skitsnygg. Alltså mitt bälte. Nej men alltså wow. Alltså det här går så bra. Jag är så nöjd och jag känner att jag bär upp plaggen. Nu så ska jag slänga på mig mitt svarta linne igen. För att jag ska visa en asnice kofta. Den här. Alltså egentligen inte jättemycket för världen. Men jag gillar ändå alltså viben med grått och svart. Det är liksom, ja, lite så. Och att den är alltså så här. Men kolla. Åh nej, alltså jag älskar. Nej men alltså, ja, säger jag bara. Det här var också nice. Det är liksom oversized. Den är lite koppad så. Jag tycker att det är en nice vibe. Har en lite mer stor och lång. En lite koppad. Okej, okay, alltså jag tycker det här har gått alltså strålande bra faktiskt. Jag känner mig så taggad på hösten. Samtidigt som att jag åker till Cypern nästa vecka. Och är där en vecka med min kompis. Alltså det ska bli så kul. Så att jag fortfarande ta vara lite på sommaren. Och använda lite av sommarkläder och så. Det ser jag ändå fram emot. Men alltså jag är ändå redo för hösten nu när jag har liksom provat alla de här kläderna. Och alltså snälla,
gilla videon om ni tyckte om den. Alltså, känner ni att det här är en vibe? Gillade ni det? Tycker ni att jag bär upp plangen bra? Men tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Jag länkar till Emjol, hur man uttalar det, i beskrivningen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!